Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna Lookfantastics Beauty Chest, som är ett erbjudande som Lookfantastic brukar ha så här vid jul. Det här är tekniskt sett ett betalt samarbete med Lookfantastic, för jag är numera en löpande ambassadör för Lookfantastic, så ni kommer få fortsätta se ganska mycket content med Lookfantastic, precis som ni är vana vid, med boxar etc. Jag älskar Lookfantastic, så jag är väldigt tacksam att jobba med ett så fint märke. Förutom att jag ska öppna den här, jag har faktiskt lite koll på vad som är i, för att jag inte kunnat hålla mig helt ifrån spoilers, men inte allting, så kommer ni också få chansen att vinna en. Tillsammans med Lookfantastic så ska vi tävla ut en sån här, och alla regler för tävlingen är nere i beskrivningen, så att ni inte missar någonting. Men det är väldigt enkelt, ni ska egentligen bara prenumerera med mig här på YouTube, följa Lookfantastic på Instagram och lämna en kommentar vilken produkt som ni tycker om mest ifrån boxen då, och alltså vilken ni helst vill ha då. Och sedan ert Instagram-namn givetvis, så att vi kan dubbelkolla att ni följer Lookfantastic. Men idag ska vi i alla fall öppna den här, och anledningen till att jag öppnar den här just nu är givetvis att den finns kvar på hemsidan, i alla fall i inspelandes stund. Den här kostar 1300 kronor men har ett värde på närmare 5000 kronor. Det är i stort sett bara full-size grejer, och som ni ser så får vi lite spoiler, grejerna ligger ju här i. Men jag tror ändå att vi ska börja lite här, jag vet inte riktigt var vi ska börja. Jag vet som sagt lite grann vad som är här i, det är ju så när jag får press och sådär ifrån Lookfantastic, så är det lite svårt att hålla sig borta, men jag hoppas att ni är taggade. Det här är ett jättehärligt beauty chest jag har, förra året var magiskt och jag tror att den här kommer bli lika bra. Jag ställer upp den lite här nu, och så ser vi lite grejer här. Vi ska gömma lite av grejerna så att vi blir lite förvånade, och sen lägger jag bort mitt lilla blad om vad som är i. Sen börjar vi längst bort med en av de sakerna som jag är mest taggad på av alltihop. Det här är Natasha Denona's eyeshadow palett, och det här är en 5-pan palett, och jag vet inte vilken färg det är. Det är palett nummer 02. Jag vet inte hur färgerna ser ut, jag visste bara att det var en Lookfantastic eller en Natasha Denona palett i den. Åh, oh, nej, min är sönder. Mina har gått sönder. Men ja, jag tror jag håller den stängd tyvärr. Har mina gått sönder? Men det är sånt som händer. Ja, paketet som kom var tyvärr ganska ganska trasigt, alltså själva lådan, så att jag är inte jättechockad, de här två har spruckit. Men wow vilken fin, den här ser jättefin ut. Jag älskar ju Natasha Denonas formula. Jag har nyligen köpt bronze palette som jag snart kommer visa er. Absolut älskar Natasha Denonas grejer, och de finns ju såklart på Lookfantastic. Alla de här grejerna finns ju på Lookfantastic att köpa givetvis. Så jag kommer lämna reklamlänkar till den här busen här nere och produkterna i sig. Superfin liten palett, och den är, nu kommer jag att försöka att kika här, den är värd 41 pund, så 500 spänn typ för en liten palett. Vi är liksom snart hemma liksom. Vi tar nästa grej, och det är ifrån märket Neom Organics. Det är ett lyxigt spa-märke kan man säga. Jag har testat massor från det här märket tidigare, jag har öppnat boxar, jag har fått dem i andra typer av boxar, jag har köpt en del saker själv, och jag tror faktiskt att jag har precis det här ljuset sedan tidigare. Det här är alltså ett doft, lyxdoftljus som är, den här har vi, jag tror att vi har den här igång i sovrummet just nu. Så här ser det alltså ut, och det är deras Real Luxury De-stress Candle. Och just det här då, nu ska vi se om jag kan beskriva, jag är väldigt dålig på att beskriva dofter. Den har lavender, jasmin och Brazilian Rosewood. Det är en ganska ganska blommig doft, men ganska nertonad, vilket jag verkligen tycker om. Supertrevliga ljus, de brinner jättefint, och de brinner väldigt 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 länge. Så jättekul tycker jag med ett litet lyxljus. Det är det enda som inte är smink och skönhet, tror jag. Ska vi se här, åh! Nej, jag tar den sen. Jag är så taggad på den, men jag tar någonting annat som jag älskar. Och det här är ingenting mindre än Eve Loom, en full size rescue mask. Eve Loom är ju ett jättelyxmärke, och jag trodde först att vi skulle få klänsen. Det brukar jag vara med när det är lite såna här. Men det här är alltså rescue masken, och förresten, ljuset kostar 35 pund, alltså 400 spänn, typ, jag rundar bara ungefär. Och den här kostar 55 pund, och det är typ 600 spänn då. Fantastisk, jag har använt den här massa gånger förut, jag har faktiskt en fullsize här igång, så den här kommer jag inte att ha kvar i min kollektion, för att jag har en fullsize igång. Men det är en ganska flottig, ganska tjock mask som verkligen lämnar huden spänstig och återfuktad. Jag ska se om det står någonting roligare här. Den har kaolin clay och ground almonds i sig, och det hjälper till att återfukta och hjälpa till mot tired dull skin.
Absolut fantastisk mask. Älskar denna. Det har ni sett mig prata om. Om ni söker på Eve Loom Rescue Mask på min YouTube-kanal så hör ni, har ni hört mina tankar om den här sen tidigare. Så kan ni höra det en gång till. Vi fortsätter, jag ska vänta med den här som jag är så taggad på. Men den här, det här är helt fantastiskt. Elemis, ett helt fantastiskt märke. Det här är deras Pro Collagen Marine Cream med SPF 30. Och jag har gått igenom minst två. Vet du vad, jag tror faktiskt att jag har den här framför mig. Jag måste bara gräva lite bland alla mina grejer. Jag sitter ju vid mitt sminkbord. Här har jag någonting från Elemis. Och det är deras Pro Collagen Marine Cream då. Och det här är den utan SPF. Och den här använder jag jätte ofta. Den här är en av mina go-to att ha under smink. Som jag absolut älskar. Och det här är då med solskyddet i. Och jag har inte använt den som är just solskydd i. Det ger ju lite extra liksom. En sån här kräm använder man ju inte tillräckligt mycket av för att ge ett fullvärdigt skydd. Men det är ju en bra tilläggsgrej tycker jag. Elemis är extremt dyrt, men fan vad värt det. Den här kostar 55 pund. Helt fantastiskt. Jag vet också att Elemis krämerna är väldigt populära bland er. Ni brukar tycka det är jättekul när Elemis är med i de här. Så den är jättehärlig verkligen. Superkul att det är just SPF 30. Sist jag fick en Elemis kräm, jag undrar om det var du vet, nu har jag öppnat så mycket kalendrar och boxar så. Så det slår ihop lite. Men vi har fått en sån relativt nyligen om man följer Look Fantastic väldigt mycket. Men alltid jättekul. Sedan sista i det här översta locket då, så är det en full size ifrån Kevin & Kwan Neo Blush. Och alltså de här är inte heller billiga. De här kostar så mycket som 31 pund. Alltså typ 350-400 spänn. Och de här, jag har en sån här sedan tidigare. Och den är, kolla bara. Look at it. Alltså det kommer en sån här liten, i alla fall. Kolla bara, vacker utsida match. Och sen när man kommer in på insidan. Har ni sett dem vackrare? Så jävla fin. Så jävla fina. De är lystergivande. Man kan välja om man vill ha dem lite varmare, lite kallare etc. Det finns ju givetvis i massa olika färger. Det här är i färgen Rose, Golden Rose. Så som sagt, den är varmare på ena sidan och så blir den kallare liksom. Så jävla fin. Kommer absolut att ha kvar. Jag älskar de här. Jag älskar Kevin & Kwan. Deras sculpting powder är ju goals. Alltså jag, så himla kul att få träffa lite. Eller testa lite Kevin & Kwan. Det är både Natasha Denona och Kevin & Kwan. Det är liksom lyx. Lyx, lyx, lyx liksom. Under här så är det ännu fler saker. Det är grejer i hela den här. Men låt oss öppna lite grann så att ni inte ser allting. Först och främst det som tar min fokus bäst och som jag inte visste att vi skulle få. Det här är Color Wow, deras Dream Coat Supernatural Spray. Och om ni någonsin har tittat på en hårkatastrofvideo med Sandra Lindahl, så vet ni ju att det här är tydligen svart magi på flaska. Det här är alltså en Magically Transforms Texture Amazing Humidity Proof Powers. Den största grejen med det här är tydligen att håret inte ska ta emot sig fukt, alltså humidity, alltså fukt ifrån vad ska man säga, yttre påverkan under dagen. Och den håller 3-4 tvättar, så det ligger liksom kvar på hårstrået länge. Och jag vet inte riktigt hur det ska vara, men det ska alltså vara så här. Använd schampo och balsam precis som vanligt. Torka ditt hår med handduken. Dela sedan in i sektioner, spraya varje sektion ganska mycket och borsta igenom eller kamma igenom. Blow dry, jag kan ju fortsätta på svenska. Blås sedan håret för att aktivera produkten och den håller då 3-4 schampo ner igen och jag är så taggad. Den här ska tydligen vara så löjligt löjligt bra. Så den här ska jag definitivt, nu tvättade jag mitt hår igår. Så jag får väl vänta några dagar, men jag vill definitivt testa det här. Jag tror att den här kommer vara så jävla bra. Lämna tydligen mycket shine. Så taggad. Color Wow har ju verkligen exploderat och jag är ju besatt. Så that's all good. Den kostar inte mindre än 25 pund. Så typ 300 spänn. Sen har vi någonting ifrån Origins. Och det här är en lite mindre, men det är en ögonkräm. Och det här är alltså Origins Ginseng Refreshing Eye Cream. Den här bad boyen kostar 23 pund. Alltså typ 250-300 spänn. Och det här är alltså en full size ögonkräm är det från den här. Den ska vara uppväckande om inte jag missminner mig och väldigt så här koffeinstimulerande under ögonen. Jag har testat krämen och sprayen och så i ginseng, men inte ögonkrämen. Så den kommer ju definitivt få flytta in i mitt badrumsskåp. Absolut fantastiskt. Så jävla roligt. Alltså det är bara full size i den här. Det är galet, jag är så avsjuk redan nu på
på den personen som vinner en sån här också. Sedan ifrån märket Pai så har vi fått deras Rose Hip Bio Regenerate Oil. Det här är alltså en oil ifrån lyxmärket Pai och den här kostar 25 pund, med andra ord 300 spänn. Och det här är alltså en olja med rosehip i sig och nyponros, om inte jag missminner mig, är svenska då. Och det är en jättetrevlig typ av olja. Jag har inte testat den här, men den, det står att den är vegansk och cruelty free, Leaping Bunny certifierad. Jättekul. Älskar att använda nyponrosolja. Jag använder det för många andra märken längst överst efter min hudvårdsrutin för att låsa in allting som man redan har lagt på huden, serum, krämer etc. Så jättekul, kommer definitivt att testa. Sedan så är det någonting här ifrån ESPA, Espa, och det här är deras Optimal Skin Pro Cleanser. Jag har öppnat nyligen en limited edition box ifrån Espa, deras adventskalender har jag köpt själv också, som finns här på kanalen redan, och de har funnits med i några andra typ Look Fantastic adventskalendern och så. Så jag har mycket Espa produkter nu. Den här har jag hunnit testa och tycker helt okej om. Den är, alltså jag som är ganska torr tycker att den här, alltså det här är liksom en 3-in-1, så att det är både en exfoliering, alltså enzymexfoliering och mask och så, så att det är inte nödvändigtvis en rengöring som du använder varje dag, och det är jag glad för, utan det är mer typ en, åh nu känner jag att min hud är lite tråkig, lite du vet så, då kan man slappa på den här, och det funkar den jättebra till. Så jag tycker jättemycket om den, jättekul grej. Men jag har den redan i flera uppsättningar faktiskt. Så den får gå till någon av er också, med en fantastisk rolig produkt. Är det sista nu? Nej, det är två saker kvar. Nästa produkt ifrån, vad kostade den där förresten? Pai var 25, ja precis. Nej, Espa var det, den kostade 32 pund. Sedan är det Aurelias Cell Repair Night Oil. Jag tror att jag har testat den här, det känns det. Eller det känns som att den ligger i min hudvårdslåda, jag hinner ju bara testa så mycket hörni. Jo, men den här har jag definitivt. Det här är alltså med neroli, lavender, ros och mandarin. Och lite, det enda jag måste säga, det är att jag tycker att det är lite tråkigt att det är två stycken av samma, förstår ni, i alltså en olja och en olja. Det hade kunnat vara kanske ett serum en utav dem eller så. Men jättetrevligt, Aurelia är ju också ett jättepopulärt märke och de jobbar mycket med jag vet inte om man säger probiotika, prebiotika, men alltså helt enkelt att bygga upp huden, skydda huden, jobba mycket med hudbarriären och så. Någonting som jag tror att väldigt många människor behöver göra efter extrem okunnig syra produkter liksom. Så fantastiskt roligt och en full size givetvis. Och den sista produkten tror jag är ifrån Iconic London och det är deras Limp Plumping Gloss i färgen Love Strike. Och en sån här har jag sedan tidigare, jag ska bara ha en liten pincett att öppna med. En sån här har jag sedan tidigare i en ganska mörk färg. Och det har jag lite så här, typ en sån här färg som jag har på mig idag. Och den är lite, oh yes. Och den är tyvärr lite för mörk, jag använder inte den så ofta, men det här däremot, det här är ju mer en perfekt nude för mig. Absolut fantastisk, och den här busen kostar 19 och den heter Nearly Nude. Så, ett litet läppglans. Och det är det som är i den här. Det här är alltså, den är värd över 375 pund. Det blir typ, om inte jag missminner mig, 4,5 typ 1000 eller så. Fantastiskt bra, det är 11 stycken fullsize grejer. De roligaste grejerna tycker jag i den här fantastiskt fina beauty chesten, givetvis Natasha Denona och Kevin Aucoin. Jag vill inte böja den här för mycket eftersom den är sönder då, och jag ska trycka dit dem igen. Fantastiskt roligt. Jag personligt bara är jag så jävla taggad på Color Wowen, och jag är så glad att det är just Dreamcoaten, för det är den som har fått mest uppmärksamhet. Jag tycker allt annat också är jättekul, jag tycker att det är en bra mix. Enda negativa, eller det är inte ens negativt, enda kritiken som jag kan ge är att jag tycker att de hade kunnat välja en utav oljorna och kanske lagt i en göttig kanske en göttig serum eller någonting. Kanske en toner liksom, så. Men jättekul, lyxiga grejer. Det här är definitivt någonting som ni vill lyxa till med nu när vintern och hösten kommer, det tycker verkligen jag. Den här kommer sälja slut jättefort. Att den inte har sålt slut än är bortom min, jag förstår inte. Så att jag tycker definitivt att ni borde kika på det om ni inte redan har gjort det. Glöm inte bort att tävla, det här är en jättefin chest som sagt. Ni kommer få skicka hem den, eller ni kommer få den hemskickad
så fort tävlingen är över. Alla grejer står som sagt nere i beskrivningen, så glöm inte bort att kika där. Tack så mycket Look Fantastic för det lilla samarbetet och den här fantastiskt fina lådan. Så syns vi igen alldeles snart allihopa. Ha det så jättebra. Hejdå!